Den här pedagogen, han använder, får jag, vill du läsa? Kan jag få läsa? Det går till en pedagog som i sitt arbete använder internet som en naturlig del när han uppmuntrar, stödjer, lockar fram ambitioner hos sina elever både online och i klassrummet. Och vinnaren, han ser ut så här. Och han finns faktiskt här och heter Mikael Tylmad. Grattis. Jag har en specialdiplom till dig, Mikael, som ser ut så här. Ett stort grattis till priset. Jag tycker att det är det roligaste priset att dela ut eftersom det är så nära kopplat till mig. Vill du säga något? Ja, visst. Ja, vi fick ju så här mejl att man skulle förbereda tacktal. Men jag tror det var för eleverna. För fem sekunder på dig. Ja. Fyra. Jag ska inte dansa, men jag kan ju säga att jag tycker att det här är en fantastiskt bra tävling. Den har blivit en del av vardagen i vår skola. Så vi jobbar varje år mot webbstjärnan och det är liksom en extra sporre till hela undervisningen. Så det är en otroligt bra tävling, tycker jag. Stort grattis och vilket fantastiskt arbete du gör. Bra jobbat! Tack.